Det är väldigt svårt när man sitter i en radiostudio och bedöma värdet av det samtal som vi just har haft. Om de nu är utanför polisstationen i Solna. Nu verkar det som någon har satt sig på en telefon eller någonting. Men jag ber Shabby ringa polisen i Solna så att de åtminstone får gå ut och titta vad det är för människor som håller på där ute. Och du sitter i bilen och hallå? Tyst. Jag får inte nytt här. Ja, jag har svårt att bedöma vad det är som pågår här, men en kille som jag... Det ni hör i bakgrunden är en kille som uppgav att han säger, heter Mido, och han har då med sig i bilen någon som själv uppger att han heter Mida Ahmed Eddari, och de har under, vad jag förstår, dramatiska former kört till polisstationen i Solna, där jag hoppas de får kontakt med polisen. Jag ber Trabbe ringa polisen så att de kan gå ut och titta vad det är för någonting och eventuellt ingripa då om det behövs. Det är någonting som inte är i sin ordning. Ett tag trodde jag att det här var någon slags konstigt skämt. Men det låter som det är mycket upprörda känslor. Vi har, det verkar som Ido har lämnat sin telefon öppen här. Vi kan höra, se om vi kan höra vad som händer. Nu verkar det som de har kommit in och talat med någon. Och det de säger är polisstationen i Solna. Det verkar som det är en receptionist de pratar med. Det som har hänt, jag kan upprepa det här, vi har en öppen telefon.